Du var lite lite mer framåt än den andra som var här. Nästa gång jag tävlar så blir det inte. Jag tyckte att det var tävling någon gång. Nej. Det är planat för fult. Den här gången ska jag inte stressa in. Jag var ju så dum för den här rollen. Om jag vinner så börjar jag pipa och skälla och bete sig så att det är vitt. Så jag la ner rollen och fick rannan. Nu är hon tyst igen. Så jag kör inte rollen. Snyggt. Brukar ni alltså? Nej, jag tänkte fan kronor i blocket. Det hade inte varit fint. Det var någon som sa, oh vilken kul det lagde. Thank you.